Nu ska vi prata om vektorer och krafter och Newtons första lag. Och definitionen av vektor, eller en definition av vektor, är mängden av alla lika långa och lika riktade sträckor. Det är en vektor. Så att den vektorn är samma som den vektorn om de har samma riktning och samma storlek. Då ser vi att det är samma vektor. Jag kan placera dem var jag vill. Jag kan lägga den här borta. Det innebär helt enkelt att vi får flytta vektor och även kalla det samma vektor. Ingen skillnad på dem, vi har flyttat den. Därför är den här definitionen check då. Vad är en kraft då? Jo, en kraft är en vektor som uppfyller Newtons tre lagar. Det är en kraft. Och nu vet ju inte vi vad Newtons tre lagar är än, men det är lite syftet med det vi ska göra nu, att vi kommer lära oss det här under tiden. Det är lite poängen med just det här kapitlet nu. Vi kommer lära oss vad Newtons tre lagar är. Så att vi kommer börja med Newtons första lag då. Och illustrera lite av vad vi kan använda den till. Newtons första lag säger att om den resulterande kraften på ett föremål är noll, så befinner sig föremålet antingen i vila eller så rör det sig med konstant hastighet ut efter en rät linje. Det är så de skriver i boken. Jag bara läste rakt av boken här nu. Så det står här. Sidan 92. Och när vi löser uppgifter så är det tanken att vi ska använda den här lagen för att komma någonstans och lösa uppgifter. Vi ska också använda den för att förstå fenomen, för att förstå saker vi gör i kursen. Och ett problem är att vi, vad jag märker, även jag själv, så inget konstigt, att man glömmer av att använda de här lagarna ibland, att vi faktiskt ska applicera dem. Det är lite liksom själva poängen. Att bara lösa uppgifterna är meningslöst. Tanken är att vi ska lära oss de här lagarna genom att lösa uppgifterna. Så tanken är inte att vi ska efterhand göra någon efterkonstruktion med lagarna, utan lagarna kommer i sin tur hjälpa oss att lösa problemen. Så att jag tänkte väl titta på någon typ av problemställning eller uppgift man kan använda för att applicera Newtons första lag på. Och den säger till exempel att, jag tror att jag tar en uppgift rakt från boken, men den finns inte på de här sidorna, jag tror den är lite längre fram. Så pratar den om en person som kör en kundvagn. Och han kör kundvagnen med en viss hastighet, så här, den hastigheten V. Och han åker framåt så. Här har vi något, här är mataffär och här är en massa hyllor då. Så rör han sig i den riktningen. Och så rör han sig med konstant hastighet hela tiden. Och han putter. Han putter. Med kraften. Han putter med kraften 3 newton. Så vi har en hastighet i den riktningen och sen har vi också en kraft här. F. I samma riktning som han putter. Då frågar man, vad är vagnens friktionskraft? Eftersom vi vet att han rör sig med konstant hastighet så måste summan av de här krafterna vara noll. Så det måste vara lika stor kraft som är riktad åt andra hållet. Vi kan kalla den minus F. Den måste vara riktad åt det hållet för att den plus den blir noll. Och eftersom vi bara tittar på rörelsen i den ledden nu och inte rörelsen i den ledden eller i den ledden, så behöver vi bara fundera på de här krafterna just nu. Så vagnens friktionskraft, svar, den måste också vara 3 newton.
Men vad jag egentligen ville säga med det här, och det allra viktigaste, är ju inte att citera den här lagen. Utan det är att vi måste använda den här lagen för att lösa uppgifter. Vi kan inte lösa uppgifter med hjälp av intuition, för det kommer vi antagligen misslyckas med. För det största problemet man gör när vi lär oss om krafter är att vår intuition sviker oss. Vår intuition är inte tillräcklig för att lösa många uppgifter. Vi har en intuition om krafter som säger någonting annat än vad kraft då definieras som på ett fysikaliskt sätt. Så att vår intuition kommer många gånger svika oss, och vi kan inte använda vår känsla om hur uppgifter som kommer att vara. Ibland så känns det som Beyoncé älskar mig, men hon gör inte det ändå. Och det är helt fint, men det kanske känns så när hon sjunger så vackert till mig, va? Och samma problem kommer vi uppleva med krafter här nu. Och det största problemet med det är inte nödvändigtvis att man inte löser uppgiftet, utan det är att man känner sig dum. Det måste vi gå ifrån hela tiden, för att jag tycker också att krafter är ganska svårt. Jag tycker det är mycket svårare än de kapitlen vi gjorde innan, och många andra med mig också. Och ibland så vaggas man in i någon så här falsk vagga om att ja, men nu fattar jag det här, nu gör jag det. Och om man tror att man fattar det nu, så gör man antagligen inte det. För att krafter kan vara svårare än vad man tror. Trots flera år på universitetet och jobbat som lärare, fysiklärare, så tycker jag fortfarande att krafter är svårt. Newtons tre lagar är förrädiska. Kanske inte så mycket den första lagen, men de andra två kan vara svårare än vad man tror. Så använd Newtons tre lagar för att lösa våra problem. Och försök inte hitta en efterkonstruktion efteråt. Och lita inte alltid på din intuition. Din intuition kan vara jättebra, det är ju hur man tänker att saker är. Men det är ingenting mot vad logiken säger då. Och ett till tips med, blanda inte ihop intuition med logik. Vad som är intuitivt betyder inte att det är logiskt, men vi använder lätt i ordet ibland. Så att så här, logiskt är det så här, nej, det är inte så logiskt, utan intuitivt var det så. Men vår intuition sviker oss ibland, i synnerhet nu i kraftkapitlet här. Så har vi en känsla för det redan innan, så känns det kanske inte lika dumt när det blir fel. Och då slipper man också tänka, ja, fysikboken är så konstig, den har fel och fysik är konstigt. Utan det här är en riktig beskrivning av verkligheten helt enkelt. Och vi tar specialfall som är tillräckligt enkla för att vi ska kunna räkna på dem nu i början. Men det är ingenting som är konstigt mer än vår uppfattning om vad en kraft är. Titta gärna i beskrivningen nedan för att hitta extra filmer som vi kan titta på. Jag kommer länka dem i visa mer här nere på YouTube. Och så följ gärna de länkarna, det är riktigt bra filmer. Som förhoppningsvis också förklarar lite om vad ett stort problem med naturvetenskap och fysik i synnerhet. Tack!